skriver välkomna till dagens presskonferens mellan Anders Fortensson och Andreas Brännström. Och vi börjar med gästerna. Ja, det är svårt att komma hit. Mjällby är ett lag där den som följt allsvenskan hittills, som inget lag skapar särskilt mycket på. Svåra att bryta ner och samtidigt får man vara, det är balans i det där. Man får vara lite försiktig för att de i viljan att gå fram och samtidigt att vara noggrann och inte göra de här misstagen så att man blir straffad. Ser vi på första halvlek så vi tar på oss några onödiga frisparkar och det är alltid, annars tycker jag vi gör en stabil första halvlek. Det dräller inte av chanser och det låter som jag upprepar mig, men det är inte massor med chanser, men det blir ganska klara ett par stycken. Så att det är en helt okej halvlek. Jag tycker också att vi kanske ska förvalta någon. Det är ett riktigt bra läge där efter någon kantfri spark. Och sen gör väl Noel någon bra räddning också med någon fotparad och sådär. Så att vi försöker fortsätta på den vägen. Att undvika det här kontringsspelet emot oss, men ändå släppa på folk. Och ja, det blir mycket kamp. Det blir ett tryck i perioder, men vi får inte till det där sista lilla. Anders? Ja, jag kan väl börja så här då, att jag vet ju vad ni sitter och filar på för rubriker och så vidare, men det är ju inte första gången som vi lyckas kryssa i alla fall mot AIK på Strandvallen. Idag så är AIK det bättre laget, det är ingen snack om saken, men vi försvarar oss föredömligt. Ska jag göra något tillägg så är jag ju inte lika nöjd med hur vi uppträder när vi får bollen. Men försvarsmässigt, där excellerar vi stora stunder och med hjälp av Noel så håller vi nollan. Viktig, blytung poäng där jag tror vi är betydligt mer nöjda än AIK. Ska vi blicka tillbaka så gör vi en betydligt bättre match mot Elfsborg. Förtjänar både en och kanske tre poäng där. Idag så ska jag vara ödmjuk, så är det AIK som förtjänar kanske mer poäng än ett om man tittar till spelet. Varsågod. Vilka rubriker filar du på? Ja, fortsatt kris i AIK eller vad, men det är det jag menar liksom, att så jag lät känna Brännan här lite som en klok och bra tränare, och jag tycker de gör det jättebra idag, och det är med små marginaler vi lyckas freda oss, så att det är det jag menar. Andreas, är ni i ett sånt läge där ni kan vara nöjda med vad det bästa laget som tar väl situationen är? Nej, det kan man absolut inte vara. Du såg det stundtals rätt frustrerad ut vid sidan där, vad som gjorde dig arg under andra halvlek? Ja, jag kommer direkt inte ihåg alla situationer, men det finns ju väldigt vilja att göra saker, och ibland går det lite för fort i ambitionen att spräcka den där nollan. Ibland har man en väldigt bra period i matchen och då handlar det om att vara noggrann och liksom förlänga den perioden. Du har ju en ung anfallare i Versailles som tidigare gjort mål, men sen har du tre stycken mer rutinerade namn som framförallt Fischer och Grette, men även då Ferrari som fortfarande inte har spräckt nollan. Vad betyder det att det är klart att det är tre spelare som vi hoppas ska göra skillnaden. Ja, har de alla tre varit inblandade, om vi ser på Omar Stolträff i slutet idag också, i ganska bra målchanser. Så att det behöver lossna där. Andreas, var Hussein på bänken. Vad tänkte du med det först? Bilal, tänker du? Ja. Det är en vecka med tre matcher på kort tid. Två långa resor här och borta matcher. Så att vi skiftade lite på mittfältet. En till såg inte särskilt glad ut när han blev utbytt. Vad säger du om hans uppträdande där? Du tänker när han blev utbytt? Ja. Jag såg inte. Jag såg inte förrän jag kom in i omklädningsrummet. Jag visste inte att han hade ett jack ens. Jag var upptagen med att få in spelare. Anders, ni brukar ju kunna liksom vara ganska såklart jäkligt jobbiga att möta även offensivt när det kommer så kallade storlagning hit där motståndarna får det jäkligt jobbigt. Tycker att ni lyckades
Nej, det tycker jag inte, och det är ingen i vårt omklädningsrum som tycker det, utan det är väl en fas där jag tycker att AIK gör det oerhört svårt för oss. Jag sa redan i halvtid att utifrån så upplevdes det stressat när vi fick boll, och det beror nog på att AIK, de fick träff i sin press, tror jag, vilket gjorde våra spelare lite slarvigare i boll. De fick för bort dem med boll, försökte stå och skrika och få in bollen i laget, använde två touch istället för ett, kanske ta en frispark och så vidare. Så att det är någonting som vi tar med oss, jag är helt enig med den observationen. Vad sa ni för andra handen? Spelade överdrivet försiktigt direkt, eller var det tanken? Och... Nej, alltså inför andra så var vi ju... Vi skruvade lite på vårt försvarsspel, för jag tycker att AIK, de hade en ganska bra metod att överbelasta på våra kanter. Då skruvade vi lite på vårt försvarsspel, och det är svårt att få ut allting under pågående match. Jag tycker vi fick ut det, så att sista kvarten tycker vi hade träff, och sen tycker jag resten av matchen så hade vi bra träff på vårt försvarsspel. Det vi ville då i halvtid, det var ju att vi skulle jobba mycket mer med spelvändningar och i trånga situationer verkligen få in bollen bakom backlinjen, inte i huvudet på dem. Men vi lyckas inte med det idag helt enkelt. Nu har vi ju tre matcher utan mål. Vad saknas? Ja du, vi kan konstatera att vi har inte skapat jättemycket, varken i Värnamo eller mot Sirius eller här. Däremot är ju det vi skapar superklara chanser. Alltså vi pratar över de tre matcherna, är det. Vi avslutar ju ofta från 2-3 meter. Så det är ytterst ovanligt att du inte gör mål. Och sen, man säger ju att mål förändrar matcher. Alltså det handlar ju om, du får ju ofta någonting av det målet. Det vill säga, vi har ju inte släppt till mycket heller, utan att spela på en ledning, motståndarna måste... lämna lite positioner, börja chansa lite. Och så får man ytor. Så att så länge vi inte gör mål på dem så får vi heller inte skörda på något sätt. Kan man självförtroende fråga? Ja, men det är inte alls omöjligt. Någon mer fråga? Jag kan ta till. Nu väntar vi Malmö med väldigt starka säsongsföreningen. Hur ser du på att komma ner liksom till södra delen av Sverige och ställa sig på Malmö? Jag har inte tänkt på det så mycket än, men det är klart. Det blir en bra match och i princip fullsatt antar jag. Sådär, så att det handlar om att snabbt gå vidare. Det där sista frågan. Ja, Andreas, hur skulle du liksom betygsätta inledningen av Allsvenskan poängmässigt för? Poängmässigt är det ju långt ifrån godkänt. Det ska vi inte hyckla med. Då tackar jag för idag och sånt som trevlig resa. Okej. Okay.